1979 kostade julskinkan drygt 20 kronor per kilo och julgranarna såldes för 50 kronor styck. Tycker du det är dyrare nu i år då? Ja, jag har gått upp priserna, vet du. Så hur gör du då? Jag får ta några billiga saker, vet du. Vi har i år fått den första verkliga kontokortsjulen. Allt fler skaffar sig den lilla plastbrickan som ger möjlighet till att köpa klappar utan pengar.